When it's not always raining, there'll be days like this. When there's no one complaining, there'll be days like this. Everything falls into place like the flick of a switch. Well, my mama told me there'll be days like this. Hey, Dal, taxi New York, Mock. No. Ja, hejsan. Jag bara ber dig att snälla lägg inte på. Jag ringde precis men det avbröts eller något. Ja. Det är så här att jag är så jäkla trött här. Alltså, mitt namn är Daniel, står du. Jag är i Jokkmokk. Jag bor ursprungligen i Malmö, står du. Ja. Det är så här att jag undrar vad det kostar att ta mig hem till Malmö. Till vad? Till Malmö. Till Malmö? Jag inte vet hur det kostar. Hade du kunnat kolla upp det? Nej, det kan jag ju inte för det. Hur ska jag komma hem? Ska du åka, tänker du åka taxi till Malmö? Ja. Nej, det går. Ja, jag kan ju inte komma hem på något annat sätt ju. Jag vet inte hur jag ska göra. Ja. Jag vill ju inte vara kvar här uppe, det är så jäkla kallt ju. Hawaii-pizzorna smakar ju som blåbär, jag vet ju inte vad jag ska bli av. Nej, inte kan jag göra något det. Men kan du inte titta? Det kostar ju många, många tusen lapp. Ja, men ja, det gör det. Ja. Men jag... Det kan jag ju, jag kan betala det. Nej, jag kan då inte köra det. Men. Det är för långt. Hur långt är det ungefär? Ja, det är ju bortåt 200 mil. 200 mil? 200 mil. Ja, men herre Jesus, shit pommes frites, hur långt det tar det att gå egentligen? Ja. Hur långt tar det om jag ska gå hem? Ja, det tar väl ett år. Ja men, herregud! Nej, för Jesu namn! Hur har du kommit hit då? Ja, jag skulle åka upp här och träffa Idol Kevin. Till vem? Idol Kevin. Kevin som vann Idol. Ja. Ja, men han var inte hemma. Sen blev... Hur har du åkt upp hit då? Jag fick skjuts, jag fick lift av en tjej som också skulle träffa Idol Kevin. Men sen lämnade hon mig i en telefonkiosk. Ja. Ja. Ja, jag kan då inte hjälpa dig. Nej. Men du, jag får tacka så mycket för din hjälp ändå. Får väl börja krypa hem eller något. Ja. Ja, hej då. Ja, hej. When it's not always raining, there'll be days like this. When there's no one complaining, there'll be days like this. Everything falls into place like the flick of a switch. Well, my mama told me there'll be days like this.